Brexit, en fråga som engagerat inte minst Storbritannien men också hela EU. Blir Brexit verklighet kan Storbritanniens ekonomi försvagas och hela EU-projektet ifrågasättas. Men även Sverige kommer att påverkas. Enligt Business Swedens chefsekonom Lena Salgren skulle Storbritanniens utträde ur EU slå hårt mot svenska jobb. För Storbritannien är Sveriges fjärde största exportmarknad och omkring 1 100 svenska företag med sammanlagt 100 000 anställda har verksamheter där. Svenska handelskammaren i Storbritannien och Business Sweden har frågat 100 av de företagen på hur man ser på ett utträde. Och tre av fyra företag svarar att brexit skulle vara negativt för dem. Under måndagen vill 45 procent av britterna stanna i EU, vilket är en liten ledning mot 42 procent som vill lämna. Men marginalerna mellan Bremain och brexit är små och mycket kan hända till valet på torsdag.